Detta är vår innovation Bitulus cumulare. Namnet betyder musslor och ansamlar på latin. Innovationen ska använda sig av blåmusslor som kommer sitta på insidan och utsidan av innovationen för att filtrera ut mikroplaster ur havet. Med hjälp av de här krokarna kan de hänga på diverse olika ställen. Till exempel som på bilden där den hänger under Öresundsbron. Innan musslorna dör skapar vi av dem från innovationen och förbränner dem. På så här sätt fullgör vi dem från ekosystemet. Ur förbränningen får vi koldioxid, vatten och bränt kalk. Det brända kalket skulle kunna användas till att neutralisera pH-värdet i sura sjöar. Här har vi lite specifikationer på vår innovation.